Hej och välkommen till Lundbergs filmklass här. Det är jag som är Magnus och det innebär att du är... Lennart, hej hej! Och idag firar vi ju midsommar på denna kanal. Ja, och det bästa sättet att fira midsommar är ju att... Och ta upp en film som är en midsommarfilm. Men, och det gör vi ju då den här gången. Ja, och det är en liten speciell här på kanalen då. För det vi ska ta upp är ju lite senare än originalet. Nej, precis va. För vi har valt Alla vi barn i Bullerbyn som ju då gjordes redan 1960. Men vi har fastnat för versionen från 1986, vilket kanske är tvärt emot vad vi brukar göra annars. Men den här gången så valde vi den. Mm, och för regin står ju Lasse Hallström då. Och det bygger på en förlag av Astrid Lindgren såklart, och hon har ju även skrivit manus till denna version. Och Lindgren ska tydligen ha sagt till Lasse Hallström när de först träffas att jag ska försöka inte tycka om dig, för alla regissörer jag tycker om dör då. Och då syftar hon ju på Olle Hellbom och Tage Danielsson då, som hade gått bort lite innan. Ja, och Lasse Hallström på den här tiden kanske inte var så fruktansvärt stor, men numera är han ju en riktigt hypad regissör. Va? Mitt liv som hund, Gilbert Grape, Chocoklad och senast den här Emma och Clint, va? Mm, Gilbert Grape och Ett liv som hund är ju riktiga filmpärlor, så det finns ju anledning att återkomma till dem. Vill ni ha lite annat tips på film under midsommarhelgen så kan man ju definitivt spana in dem om man mot all förmodan har missat dem då. Men nu har vi tagit den här filmen för att det gjordes ju två filmer då i det här läget då. Det här, den film vi tar upp är ju nummer ett då, Alla vi barn i Bullerbyn, som skildrar alltså livet i Bullerbyn från vår till höst kan man säga. Och sen finns det ju andra filmer som mer tar upp vinterhistorier. Och då får man ju såklart bland annat se dem fira midsommar då. Till exempel plocka blommor och lägga under kudden för att få reda på vem de ska gifta sig med. Men det har de ju redan beslutat sig för i den här filmen ändå liksom. Och hoppa över nio gärdsgårdar och sen får vi se en riktig sån här majstång eller midsommarstång med sina och de springer runt och dansar och har sig. Så att det här är ju en riktig så här nostalgi midsommar. Och den ska ju utspela sig då enligt Astrid Lindgren då i slutet på 1920-talet. Och det är ju Småland då, när man har bestämt som den är inspelad i närheten av Vimmerby. Och stället där de har spelat in det är fortfarande en populär turistort på sommaren då, just på grund av den här filmen och serien som det blev även. Ja, det är precis vad jag har ju. Släkt i Lönneberga och jag har ju brorsan i Hultsfred, så att såklart jag har åkt förbi Bullerbyn och tittat på de husen utan dock att stanna. Vi såg dem på lite långt avstånd, man vill ju inte vara pinsam. Men de ligger där, men interiören är ju inte inspelad i de där kåkarna därför att det bodde väl folk då, gissar jag då, så att de har väl säkert gjort studiegrejer, men exteriörerna är ju väldigt vackra och påminner mycket om Astrid Lindgrens förlaga, för det där var ju en bok som jag läste när jag var liten och jag tyckte väldigt mycket om den. Mm, jag har också läst den när jag var liten och jag såg tv-serien då när jag var liten, och det är ju någonting som ligger mig varmt om hjärtat. Bullerbyn är ju liksom så här idealistiskt samhälle, liksom det svenska idealet kan man väl säga, och det ska väl vara lite löst baserat på Astrid Lindgrens barndom då. Den här, i alla fall har hon hämtat stor inspiration. Och normalt sett så brukar ju några av de här barnen bli skådespelare efter som är med i barnfilmer. Vi har ju då Maria Johansson som spelar Tjorven till exempel, som ju blir skådespelare. Vi har ju då Inge Nilsson som spelar Pippi Långström som blir skådespelare. Men den som kanske blir mest känd av de här barnen, det är ju Anna Sahlin som ju blev popstjärna.
Ja, det var väl inte någon stor skådespelarkarriär som väntade dem efteråt. Men samtidigt finns de ju etsade i folksjälen, kan man väl säga. Det är ju många, många som har växt upp med och kolla på den här. Speciellt om du är från min generation eller någon generation tidigare. Då. Mm. Så den har ju varit otroligt älskad, den här serien. Ja, men det är någon av de här barnskådespelare som har spelat lite film då, men senare också naturligtvis så. Men som sagt var älskad, och har han gjort ett bra jobb då, Lasse Hallström? För vi har ju tidigare pratat om Pippi Långström som ju gjordes av Olle Hellbom, och han gjorde ju det där på sitt eget sätt då. Han styrde väldigt mycket upp barnskådespelarna. Nu har ju inte jag varit med vid inspelningen av den här filmen, så jag kan inte jämföra de två, men jag tycker ändå att de här barnen funkar väldigt bra i sina roller. Visst är det så, men samtidigt så lider de ju av det här klassiska barnskådespeleriet. Det är lite överdrivet, liksom de hittar inte riktigt nyanserna. Och kollar man på filmen med barn, då är det ju liksom sånt man får räkna med. Och jag tycker ändå att man hittar det i den här. Mm. Ja, precis. Och den är ju skriven på ett speciellt sätt, för den är ju skriven med en berättarröst, och den berättarrösten finns ju också i filmen. Det är ju Lisa som bor på Mellangården, tror jag, med sina två bröder som är den som är berättarröst. Men Lasse Hallström är ju en duktig regissör. Det går inte att komma från Halbil. Han kan sitt jobb ordentligt och har nog styrt upp det där på ett mycket bra sätt. Även om han inte alls blev den här Hollywood-kändisen som han är nu idag. Då. Ja, han är hypad som 17 då. Men det var han ju inte när han gjorde den här filmen. Eller? Nej, så är det. Lasse Hallström är ju väldigt jämn också. Så jag inte tror jag har sett något av honom som är direkt dåligt. Däremot allt håller väl inte riktigt toppkvalitet av de filmer han gjort. Men det mesta är ändå sevärt. Alltså. Ja, men varför ska man se den här filmen då? Det är ju alltså en episk berättelse om livet på landet sen förr. Man kan inte tänka sig tillbaka, drömma sig tillbaka. Var det bättre förr eller var det hårdare förr? Man åt falukorv även på den tiden, Ebba Busch, framgår jag. Det är en viktig punkt i den här filmen. Ja, för att de blev ju ingen falukorv, för de glömde ju köpa den, även om de sjöng en visa om det. Ja, så vill jag ha falukorv på denna sköna dag. Och det ska vara falukorv av allra bästa slag. Ja, den ska vara himla god och flera meter lång. Och föras hem till Bullerbyn med munter lek och sång. Men det är alltså vackra sommarbilder, vackra bilder. En story som inte är varken läskig eller... Kanske mer tråkig än läskig, men jag tycker inte den är så tråkig heller. Den är ju mer gemytlig, alltså som vuxen när man ser den, då kan man leva sig in i hur det var barn. Och som barn hittar man väl många igenkänningsfaktorer, även om det utspelar sig i en annan tid än vad jag har nu. Men jag menar, barn lekte ju på samma sätt för, och de hade samma mentalitet för, och det ser man ju i den här filmen. Och samtidigt kanske man kommer ihåg lite grann sin egen barndom, och det är ju så mycket liksom som händer i den här filmen, och chansen att man har upplevt något av det är väl ändå rätt stor, skulle jag säga. Eller att man hade velat uppleva något av det där, till exempel kräftfiske och sådana saker, eller en genuin dans kring en midsommarstång utan att behöva trängas med tusentals andra personer. Ja, en riktig feel-good film, kan jag säga, tycker jag att den här är. Jo, men vi har ju snackat om en annan Astrid Lindgren tidigare, nämligen den du hade huvudroll i, nästan. Ja, jag var statist i den, ja. Hur skulle du jämföra de här filmerna då, eller? Ja, jag tycker att
att den här är lite mjukare regisserad och mer episkt berättad än vad Olle Hellboms film, som ju ändå ska vara liksom en mer dramatisk historia. Alltså det är en spänningsfilm med Pippi Långström på Sjuhaven. Det här är ju inte en spänningsfilm på det här. Spänningen är ju då att pojkarna och flickorna driver med varandra lite grann och man sätter läppar på varandras ryggar och skrattar åt det. Och, ja, det är lite bus i de här filmerna, men det är ju inte någon, det är ju ingenting så, det är inte lika dramatiskt och sådär. Så det känns lite mjukare och finare. Och sen kanske Lasse har inte adopterat barnen lika hårt som ju ändå Olle Hellbom gjorde, för han hade disciplin när han spelade in, även om han naturligtvis också tyckte väldigt mycket bra om sina barnskådespelare. Ja, absolut. Jag skulle nog beskriva den här filmen som gemytlig ändå. Den är genuint mysig att kolla på. Och det är en sån här feel good feeling. Och jag tror nog de flesta liksom känner igen sig, eller ja, de flesta mår nog bra av att kolla på det här. Mm. Så det här kan ju vara en bra film om ni är lediga lite grann då. Och den är ju inte... Vad var det vi sa? Den var från 86, alltså. Det är ju ingen direkt gammal film, och inte i Lundberg filmklassiker, inte. Nej, det är den ju inte. Jag menar, om man är inne på regissörer som fortfarande är verksamma, då är det ju inte speciellt gammalt. Och Hallström släpper lite då. Men frågan är, ska man kolla på serien? För de här två filmerna klipptes ju om till en serie senare. För den fick en uppföljare sen som handlar om vintern och så vidare. Eller ska man kolla på film? Men vad säger du där? Jag vet inte. Jag har ju sett båda faktiskt. Jag trodde jag bara hade sett serien först, men jag kom på att jag sett filmen också. Ja, alltså det är inte så stor skillnad. I många fall när man gör serier så klipper man in en jättemycket annat material. Va? Men det var ju länge sedan. Men jag minns inte att det är så mycket överskottsmaterial i serien heller jämfört med filmerna som det brukar vara. Nej, det håller jag väl med också. Nu var det ju väldigt länge sedan jag såg serien. Det var ju när jag var barn, men filmen var det väl inte så länge sedan ändå. Och vad jag kommer ihåg så är det väldigt lika. Men jag skulle nog slänga iväg en rekommendation på den här filmen ändå, som sagt. Den är väldigt trevlig att kolla på. Men då gäller det ju att om du som vuxen tittare ska kolla med dina barn, då får du en anledning att se den såklart. Eller åtminstone se till att barnasinnet påkopplat. Annars tror jag nog att det kan bli lite svårt att få ut någonting. De dramatiska delarna här och konflikterna är inte lika tydliga som de kan vara i många andra filmer, även barnfilmer. Här är det liksom en skildring av en tid som har flytt. Och tycker man om, och det kan man ju tycka om och gilla. Och sen är väl den tiden kanske inte alltid rättvist beskriven då. Det kan vara tuffare och hårdare än vad det var i den här filmen när den visas upp. Va? Men man har väl rätt att drömma sig tillbaka också om man behöver det någon gång. Speciellt så här på midsommar. Jo, nej, men det tycker jag. Men nu skulle vi från Lundbergs filmklassiker vilja önska er en trevlig midsommar. Och så får ni gärna fortsätta och gilla, dela och prenumerera även efter midsommar. Tack så mycket. Hej då. Ha det gott.